15, det är Rocky. Han tävlar med Liselott Halldén för Linköpings vuxenklubb. Kom igen nu Liselott! Ja, kör, kör! Bra, kom igen. Kjell kommer instruktör för att fastställa referenstider. Skulle jag väl jag gillar med det gör de här är fria. Min syster i Australien, där är det lite samma stil. Men de har ju renoverat sitt hus skandinaviskt. Så där har heltäckningsmattan åkt ut, trägolven polerats under och du vet såhär vita fräscha material, stenskivor, du vet såhär. Det känns lite som det här. Så går man hem till grannen och bara, nej men det här ser inte alls ut som det ska. Alltså när man började åt det hållet istället, man skulle vilja böjt lite fint åt det här hållet så hade det där varit ganska skönt. Kom igen, kör nu! Då är det Åh jävlar. Ja.